فاعلم أنه لا إله إلا الله. والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tror ni kan sitta framför istället så att jag ser er? Mashallah, mashallah. Allah mubarak. Alhamdulillah, vi tackar Allah subhanahu wa ta'ala alltid. Vi börjar alltid med att tacka och prisa Allah subhanahu wa ta'ala. Bland det första vi gör i salat är att vi säger Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Eller hur? Alhamdulillah, alltid vi tackar Allah. När man vaknar, man börjar Alhamdulillah. Det finns en liten dua man säger i början när man vaknar, subhanallah. Och profeten s.a.w. har nämnt i en hadis att den som inte tackar människor har inte heller tackat Allah. Och där vill jag också, det hör till tacksamhet till Allah, att man också tackar de människor som har bjudit en hit och anordnat det här, fixat med mikrofoner, fixat att man kan vara här, eftersom nu är en helt annan stad. Jag har aldrig varit här innan, jag ser inte folk här. Men subhanallah, det är jättefint att se att det är folk här från, jag såg nu någon från Malmö här. Bor du kvar i Malmö? Ja. Folk från Malmö, mashallah. Uppsala eller? Stockholm. Stockholm, mashallah. Jönköping. Jag hörde Eslöv. I någon annan stad, Helsingborg. Och vi alla har samlats. Är vi från, samma land? Är det därför? Kultur. Är det för att vi känner varandra sen förr? Vi har en reunion. Nej. Många av er har aldrig sett er, och ni har aldrig sett mig. Kanske. Så? Utan vi samlas för en och samma sak bara. Att vi tror på samma sak. La ilaha illallah, Muhammad, Rasulullah. Att vi vittnar om att ingen har rätten att dyrkas utom Allah. Och att Muhammad, alaihissalatu wassalam, är Allahs sändebud. Lektionen vi kommer prata om idag, det vi kommer tala om idag, inshallah, kommer handla om väldigt kort påminnelse, inshallah, som handlar om saker och ting som om vi gör dem, vi hamnar i Jannah. Grabbar, vem vill hamna i Jannah? En räck upp handen, en enda räck upp handen, han vill hamna i Jannah. Då vi kan packa upp, kalas. Vi packar upp. Grabbar, vi alla vill hamna i Jannah. Sah? Varje dag vi kämpar, vi krigar, vi är istighfar, vi är dua, allting vi gör för vi vill hamna i Jannah. Är det inte så? Det finns handlingar i islam som är väldigt, inte så svåra att göra i alla fall. Och om man gör dem, man hamnar i paradiset. Och det är de punkterna vi kommer gå igenom idag. Vill ni inte känna till vilka punkter det här är? Seriöst. Om jag hade hämtat 20 punkter, om du gör dem på 3 veckor, du får 6-pack. Du skulle vilja veta, hur gör jag det här? 20 punkter. 3 punkter, hur man blir rik på 2 veckor. Du skulle vilja veta. 20 punkter hur man hamnar i Jannah. En räckt upp handen. Inshallah, alla inshallah ska försöka lära oss de här punkterna. Och sen försöka implementera dem. Och göra vårt bästa och hamna vart? I Allahs paradis. Må Allah ge oss alla hans paradis. Amen. Vet ni att en person som inte saknar eller vill komma in i paradiset, vet du varför? Det är för att han inte har lärt sig om paradiset. Det är därför han inte känner att jag vill hamna i paradiset. För han har inte läst mycket om paradiset. Läs om den, lyssna om den. Vad finns där inne? Vad händer i paradiset? Du kommer säga att då kommer han vilja sträva och kommer be mycket om att hamna i paradiset. En person som inte är rädd för helvetet. Ofta, det har man att han inte har läst om helvetet. Vad är Jahannam? Vad finns i helvetet? Och det är därför han inte är så rädd att hamna där. Hänger ni med? Han tänker, okej, okay, jag brinner några år och sen khalas. Nej, nej, du vill inte ens en sekund vara i helvetet. Må Allah skydda oss alla från Jahannam. Amin. Den första punkten i alla fall. Det är en hadis som finns i Sahih Bukhari. Den första punkten av de saker som om vi gör om vi hamnar i paradiset. Och den hadis där en person frågade profeten s.a.w. om en handling som tar en in, alaihissalam, in i paradiset. Och han sa, ta'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an. Att dyrka Allah och sätt ingen vid hans sida. Lägg inte upp någon partner vid Allah. Var det svårt? Jag frågar er, jag är Juan. Är det svårt? Ja? Är det svårt budskap? Dyrka Allah och lägg ingen, vad det än kan vara, vid hans sida. Hadisen finns i Sahih Bukhari. Den är autentisk. Den här grejen får du att hamna var? Var, grabbar? I paradiset, i Jannah. Det är nummer 1. Och vad lär vi oss? Att okej, okay, vi dyrkar endast Allah
Och vi lägger ingen, vad det än kan vara, även om det är en ängel, om det är en profet, om det är ett sändebud, om det är en sahabi, vem den är, vi lägger ingen vid Allahs sida. Tawhid, med andra ord. Det är nummer ett. Mashallah, kom du från Stockholm nu hit? Nej, jag bor i Malmö. Ah, bror. Nej, jag såg jag förra veckan till min Stockholm nästa. Bror, vad var första punkten? Vad ska vi göra? Vad är vi överens med allihopa? Ja, chill. Att inte många förstår kapitlet. Att endast dyrka Allah och inte lägga någon vid hans sida. Nu kanske någon han sitter och tänker, alhamdulillah, jag i alla fall, jag går inte och ber till gravat. Men om du tittar, han har Fatimas hand, han har ringar och grejer som han tror ska hjälpa han och skydda han och gynna han. Och om han går på en avbrunn, han blir rädd för att kanske något händer, om han trampar på en spindel, han tänker det ska regna. Han har fortfarande problem med den första punkten. Förstår ni? Det finns khalal, det finns lite problem, vi måste reparera det. Ingen kan skada eller gynna förutom Allah. Förstår ni det här knacket, ta i trä, har ni hört om det? Om någon säger någonting, oh, du har så vackra ögon, ta i trä. Så jag säger trä så att det inte händer någonting på mig. Subhanallah, vad ska träet göra? Säg Allah mubarak, mashallah tabarak Allah. Hur många går inte med olika grejer som de hänger i bilarna för de är rädda att få vad? Vad är de rädda att få? Ayn, under ögat. De ligger i hus, de ligger i affärer, de har blå stenar, jättemånga ungdomar. Jag kommer ihåg när jag gick i Rinkeby skolan där borta, många hade de här blåa ögonen, blåa stenarna som sa det här, du skyddar dig. Ja, Juan, om du tror, bröder, om du tror på riktigt att en sten kan skydda dig från helvetet eller skydda dig från någonting, har du begått större avguderi. Kan någonting förutom Allah hjälpa oss? Jag frågar er, ha? Tayyib, är vi överens om första punkten? Om vi inte är överens om den, då vi stannar där. Jag går aldrig vidare om inte alla är överens om den första punkten som vi vill göra med en lektion. Vi är alla överens, va? Vad heter du, bror? Sadat. Ha? Sadat. Sadat. Du är med, ja? Du är överens. Mashallah. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Andra punkten. Det är också en hadith i Bukhari. Där profeten sallallahu alaihi wa sallam sa: من آمن بالله ورسوله وأقام الصلاة وصام رمضان كان حقا على الله أن يدخله الجنة. Att den som tror på Allah och hans sändebud. Tror ni inte alla på Allah och hans sändebud? Ja, vi tror på Allah och hans sändebud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Den som gör det här och upprätthåller bönen, han gör salat, inte bara i Ramadan, inte bara när han känner för det, jag känner mig stark idag, jag ber Isha. La, han ber 5 gånger om dagen, året om. Det här är att upprätthålla bönen. Inte i 2 veckor, alhamdulillah, värsta muslimen. 4 månader, han ger inte salat. Och jag bryr mig inte vilka ursäkter du än vill poppa upp med. Eller du vill hitta på. Du måste ändå göra salat. Även om din hand är borta. Om du är sjuk. Om du inte kan stå, du sitter. Om du inte kan sitta, du ligger. Salat är nummer ett i ditt liv. Du skapades för att be. Är det jag som hittar på att vi skapades för att dyrka Allah? Allah säger själv i Koranen: وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Jag har skapat jinn och människorna för att de ska dyrka mig. Lära känna Allah och vi ska dyrka Allah. Det är därför vi skapades. Det är därför vi ber i Koran. Profetens kall hela tiden varit att folk skulle göra salat. Att folk skulle dyrka Allah. Hur? Med salat. Profeten bad. Hans följeslagare bad. Och idag vi finner muslimer och säger man behöver inte be. Vad säger du? Seriöst, om profeten stod framför dig och han säger att vi ska göra salat och du säger man behöver inte be. Jag är muslim. Nej, du måste be. Alla måste be. Alltså alla som är, det är obligatoriskt för att be. Sådana som jag ser framför mig här i alla fall. Alla är mogna och äldre. Och inshallah, ingen har ursäkt. Må Allah hjälpa oss alla med bönen. Amin. Och att vi ber i tiderna som man ska be i. Och att vi ber med inlevelsen. Inte bara vi säger Allah Akbar. Vi tänker inte ens på vad vi säger. Det här är ingen, vad är det för bön egentligen? Du säger Allahu Akbar, men din tanke är någon annanstans. Din tanke är på en match, din tanke är på någon kvinna, din tanke är på tv, din tanke är internet, Facebook. Och du står där. La. Må Allah hjälpa oss, Allah stärka oss, Allah. Amin. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aqam salam. Och sen sa profeten sallam, wa sama ramadan. Och att vi fastar i ramadan, alaikum salam. Att vi fastar när? I ramadan. Många, när det var vinter, och ramadan kom i vintern, alla fastar. Och när det kommer till sommaren, folk helt plötsligt säger att det går inte att fasta. Jag frågar er, nu det här året, var det någon som fastade det här året här inne? Fastar ni? Ja, alla fastar, alhamdulillah. Gick du lever, alhamdulillah, ni lever, visst? Ingen dog? Det är bluff.
Man dör inte alls av att fasta. Blir någon dödssjuk? Nej, ingen blir dödssjuk. Det går att fasta. Ät suhur och be Allah om hjälp. Och inshallah, du kommer kunna fasta. Eller hur? Var det någon som kände det här var överdrivet långt fasta? Jag klarar inte av. Nästa år kallas. Jag kommer inte fasta. Nej, det går. Det är bara att när vi ska fasta, shaitan kommer till dig och säger, det är långa dagar. Hur ska du orka? Du kommer inte orka träningen. Du kommer inte orka. Jag känner folk, de spelade i största ligan i Sverige. De spelade, de hade match samtidigt de fasta. Och du säger till mig, du kan inte gå på träning och fasta. Det är en bluff. Det är en stor bluff som shaitan. Filmar du? Nej. Okej, bara klaffig. Det är en stor bluff, jag är skön. Må Allah hjälpa oss med fastan också nästa ramadan, att vi får uppleva den. Amin. Om någon gör det här, det är svårt att översätta det här som profeten sallallahu alaihi wasallam säger här på arabiska. Men vad som görs här i alla fall, vad som kommer hända det är att Allah kommer låta dig träda in i paradiset. Om du gör det här. Tror på Allah, han sänder bud. Be. Fasta ramadan. Hamna i jannah. Är det svårt? Ber ni inte? Ni ber. Fastar ni inte? Vi fastar. Det är det här det som gäller om man hamnar i paradiset. Profeten sallallahu alaihi wasallam, en autentisk hadith i Bukhari. Vad var den andra punkten i Johan? Kan någon upprepa till den andra punkten som vi nämnde nyss? Vem pallar upprepa? Att be. Att be. Att tro på Allah och profeten. Att tro på Allah, han sände bud Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Att be. Att tro på Allah, han sände bud. Och sen? Att fasta i ramadan. Islam spelar. Ja, men det fattas en pelare här. Två pelare var inte med här. Du talar zaka och hajj. Det kommer i andra hadiser. Att göra hajj om man kan. Eller hur? Det är om man kan. Och att vad heter det, betala zaka, det är när man har pengar för att betala zaka. Det är viktigt också att man lär sig om zaka. Hur betalar jag zaka? Vissa, de vet inte hur mycket man måste ha, när ska man betala och liknande. Det är viktigt. Ifall du är en person, om du inte har några pengar alls, inshallah, när du börjar få lite pengar i business eller börjar jobba och sånt, kolla om zaka, hur man betalar zaka. Den tredje punkten, profeten sallallahu alaihi wasallam sa, kolla på en hadith, ja ikhwan. Alaykum salam wa rahmatullah. Man qala raditu billahi rabban, wa bil islami dinan, wa bi muhammadin rasulan, wajabat lahu aljannah. Allah. Alaykum salam. Jag plockar äjr också. Alaykum salam. Assalamu alaikum. Man får 10 poäng. 10 äjr för salam. Om man säger alaykum salam wa rahmatullahi. Hur många poäng? 20. Wa barakatuh. 30 poäng. Subhanallah. Vad sa profeten sallallahu alaihi wasallam här? Att den som är nöjd med Allah. Med raditu billahi rabban. Den som är nöjd med Allah som sin herre. Och islam som sin religion. وبي محمد الرسول محمد صلى الله عليه وسلم سمسيت سندبود وجبت له الجنة جنة بالأوبليغاتوريش فانه دو مستقام لأي جنة بس اينا امدن ها بروكا في سيادة الهارف تيب ان ليكنان دعاء الا ليكنان دا ذكر سنين دن رديت بالله ربا وبالإسلام دينا وبالمحمد نبيا سنين دن لده ما سيب علي مرون سبحان الله وكم دعاء دي واجب för dig att du hamnar i jannah. Må Allah ge oss alla att vi blir bland dem som är nöjda med Allah som vår Herre och med Islam som vår religion och med Muhammad sallallahu alaihi wasallam som vår profet och sände bud. Amin. Så att vi hamnar i jannah allihopa. Grabbar, vi önskar vi hamnar i jannah. Må Allah ge oss alla jannah. Amin. Någon kan tänka att det är enkelt att säga det här. Det är enkelt att säga jag är nöjd med Islam som är religion. Men fråga dig själv. Är du nöjd med Islam som din religion? När islamska domar kommer, är du nöjd? Eller söker dig till andra. Andra svar. Jag gillar inte det som profeten har kommit med. Det är enkelt att säga islam är min religion. Men när det kommer till kritan. Vi ser att många de följer annat. Och vill välja annat. Än det som har kommit i islam. Är det inte så? Eller följer alla det som står i islam. Alltid det som står i Koran. Nej. Många väljer då att följa det som passar deras lust. Må Allah skydda oss från det. Amin. Vad var den fjärde punkten i Ikhwan? Eller den tredje punkten snabbt. Kan någon upprepa? Ja. Att man är nöjd med Allah som sin herre. Ha. Islam som religion. Och tredje. Ja. Med Muhammad sallallahu alaihi wasallam som sänder bud. Den fjärde punkten. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa. Men sa'al Allah al-jannah.
ثلاث مرات. قالت الجنة اللهم أدخله الجنة. الله أكبر. Och den hadisen är också autentisk enligt Sheikh Al-Albani. Att den som ber om paradiset tre gånger, du ber Allah subhanahu wa ta'ala om att hamna i Jenna tre gånger, thalatha marrat, Jenna kommer göra dua för dig till Allah, låt honom träda in i Jenna. Hänger ni med? Hur många gånger ska du göra dua till Allah att hamna i Jenna? Tre. Och Jenna gör dua för dig. Nu många människor, de brukar säga till folk, jag dua för mig, eller hur? Tänk dig att Jenna gör dua, Jenna själv gör dua för dig. Genom vad? Att du ber Allah om Jenna tre gånger. Nu, vissa av hadiserna är längre, jag har förkortat dem bara. Och det är också med helvetet, samma sak i den hadisen. Den som ber om skydd från helvetet tre gånger, helvetet gör dua. Förstår du? Att du inte ska hamna i helvetet. Den femte. Men profeten sallallahu alaihi wasallam sa, men qala subhanallah al-azim wa bihamdi, ghurizat lahu naqlatun fil jannah. Och den här hadisen är också autentisk. Vi nämner bara autentiska hadiser. Att den som säger subhanallah al-azim wa bihamdi kommer få en palm planterad åt sig i paradiset. Hur många sekunder tar det att säga subhanallah al-azim wa bihamdi? Hur många? Två sekunder. Nu det har gått två sekunder. Alla ni skulle kunna säga nu subhanallah al-azim wa bihamdi. Säg nu, du säger till dig själv. Du tar en sekund, jag hinner komma till nästa punkt. Och du har fått en palm. Om du vill ha tre palmer, säg tre gånger subhanallah al-azim wa bihamdi. Och så får du palmer. Det här hinner du se i bilen, det hinner du se när du väntar på bussen, det hinner du se i ditt hem. Men ändå, vi säger inte. Brukar vi säga det hela tiden, ofta? Subhanallah al-azim wa bihamdi. Nej, det är så lite, men ändå säger vi inte. När det kommer till att ge välgörenhet, jag ska se hur vi fungerar. När du säger såhär, ge välgörenhet till något. Om du bara har 30 kronor, du ger inte. För du tänker, jag vill ge 500, jag vill se 30, jag ger inte. Även fast det finns hadis att du ska skydda dig själv från elden, även om det är med en halv daddel, en liten bit av en daddel, ge sadaka. En liten bit av en daddel, 3 kronor, ge sadaka. För du vet inte hur det där belönas hos Allah. Du tittar på det du har. Det är samma sak med dikr. Vi vet hur enkelt det är att göra det, men ändå vi gör inte. Du tänker, subhanallah al-azim, men det är en liten grej. Du får en palm i paradiset för 2 sekunder. Subhanallah. Aleykussalam. Hänger ni med, ikhwan? Ha? Har ni sagt subhanallah al-azim wa bihamdi? Ha? Jag vill att alla grabbar, alla palmer, alla får, du vet, palmer i paradiset. Sen vi softar med varandra. Må Allah ge oss det, amin. Ni tror jag nämner det här på riktigt. Det här är hadiser. Det är inga skoj, det är inga sager bara för att göra folk glada. La. Utan autentiska hadiser. Så vad var den här punkten? Vad ska man säga för att få en palm i paradiset? Ni som är på mixler, hör ni också att säga subhanallah al-azim. Den femte punkten, eller den sjätte punkten är där profeten sallallahu alaihi wasallam sa inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahidan man ahsaha dakhala al-janna. Att Allah har 99 namn, ett mindre än 100, och den som memorerar dem eller räknar upp dem och kan dem, implementerar dem, hamnar var? Jannah. Okej, nu ärligt grabbar. Hur många har hört att Allah har 99 namn och den som kan dem hamna i Jannah? Räck upp en hand. Ni som har hört det innan. Mashallah, alla har hört den. Visst? Enkel hadis. Alla kan den. De har lyssnat energin på YouTube på den. De har sett den på listor. De har hört den överallt. Och barnen sjunger. Hur många kan Allahs 99 namn? Här är det en annan femma. Vem som räcker upp hand? Hänger ni med? Om du tar ett namn per dag, när blir du klar? Ja, men bara. När blir man klar? Ett namn per dag. 99, ungefär, ge mig ett ungefär. Ungefär hur länge? Tre månader. Tre månader, nu är det om till oss, tredjedel av ett år. Nej, lägg det enkelt för folk. Ungefär 3 månader. Så är du klar med Allahs 99 namn? Här, biljett till Jannah. Klar. Men gör vi? Nej. Det är det jag vill att vi ska börja göra det här i Ikhwan. Om du inte kan själv, gå ihop med några bröder och försök att memorera tillsammans. Testa varandra.
Jag gjorde så där med några bröder i Stockholm. Vi tog 10 namn per dag. Vi testade varandra. Jag ringde dem. Se namnen. Walla. Det är allvarliga grejer. Det har med Jannah. Så vi har vårt bästa att lära oss. Allah har mer än 99 namn. Vilket han nämnt i alla hadis. Men det finns 99 speciella. Jag säger till er. Lär er alla namn ni kan som är autentiska. Från Allah. Om Allah. Det vill säga hans namn. Även om de är mer än 100. Så har du i alla fall. Inshallah. De här 99. Och en biljett. Bi'idni Allah ta'ala till paradiset. Men inte bara att du kan dem. Också implementera och handla ut med dem. Exempelvis, vi lär oss att Allah, han ser och hör allt. Okej? Så när vi vill göra något som är haram, då vet vi att Allah ser oss och hör oss vad vi säger. När vi säger fula saker eller skriver fula saker till folk, vi tänker ingen hör. Nej, Allah hör, Allah ser. Och vi kommer stå ansvariga i Ikhwan för det vi skriver och gör. Och det finns många människor, de tänker, subhanallah, jag har fake konto. Jag kan skriva vad som helst, chatta med folk, förolämpa folk. Debattera, göra kaos, fake konto. Men ingen här, han skriver inte vad du gör, eller? Englarna, de ser inte vad du gör, de skriver inte ner vad du gör. Du tänker radera det här konto, handla, det var fake ändå, allting är fake. Den här ingen, han skriver ner vad du gör, vad du skriver. Tror att du kan göra vad som helst, ett fake namn, och sen du inte ansvarig på domedagen? Nej, du är ansvarig. Och därför man ska vara försiktig vad man skriver till folk och säger till folk, för vi är ansvariga. Speciellt när vi är arga. Var försiktig. För när man är arg, man säger saker och gör saker, man ångrar sen. Visst? Hur många gånger har vi inte, när vi varit arga, vi har sagt någonting, speciellt har skrivit till någon, jag borde inte egentligen ha skrivit det här egentligen. Ha? Och det blir fel. En broder, han lärde mig ett bra tips. Ibland förut när vi höll på med mail, nu för tiden det är Facebook och sånt, förut det var mail. Alltså om jag får ett mail som har irriterat mig, jag svarar inte på kvällen, jag svarar inte samma dag, jag väntar en dag innan jag svarar. Så att han inte svarar med hämnd och ilska, och då svarar man inte med sunt förnuft. Man tänker inte på vad man säger. Hänger ni med? Det är jätteviktigt att vi inte, att vi är försiktiga vad vi säger och gör mot folk. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa att man inte ska förolämpa någon. Hänger ni med? Och profeten sallallahu alaihi wasallam har sagt att man inte ska förtrycka. Förtryck är dhulm. Dhulmat yawm al-qiyamah. Att förtryck är mörker på domedagen. Så akta er för att förtrycka folk, även om det är via sociala medier. Man driver med någon, man skämmer ut någon, man förtrycker honom framför folk. Det här är förbjudet. Må Allah skydda oss alla. Amin. Grabbar, vad känner ni för lek? Jag vet, det där är en bandyboll, man kör med bandyklubbar, men ni kör med händerna. Är det någon egen lek ni har hittat på? Det är Juan. Så vad är den här punkten? Allahs 99 namn. Kan vi vara överens om att de som inte kan Allahs 99 namn, åtminstone försök lära er dem. Kan vi vara överens om det? Vad säger ni? Ja. Grabbar, vill vi inte hamna i Jannah? 99 namn, 3 månader biljett, halas. 4 månader, ta 6 månader. Ta ett namn varannan dag eller något. Ja. Och ni kommer klara er, inshallah. Må Allah hjälpa oss alla, amin. Den 7:e punkten är där profeten sallallahu alaihi wasallam, jag hör inte att någon säger sallallahu alaihi wasallam. Var inte snåla i ikhwan, säg sallallahu alaihi wasallam. Profeten har nämnt en hadith, den som sände en salat över profeten sallallahu alaihi wasallam, Allah sände 10 salat över honom. 10 salat Allah sände över honom. För att du ska säga en gång sallallahu alaihi wasallam, det tar 2 sekunder. Allahumma salli wa sallam ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Profeten alaihi salatu wasallam sa, inna sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Att sanningsenlighet, att tala sanning och följa sanning och att vara sanningsenlig leder till dygd och godhet. Och den här birr, den här dygden och godheten leder till janna. Så vi ska alltid vara bland de personer som talar sanning. Även när du inte tycker om människor, dina fiender, vem den är, ljug inte. Och ljug inte om dem. För det finns en tendens hos folk. Han jag och mig, jag ska ljuga tillbaka. Visst? Han snackade sådär om mig, jag hittar på om honom. Nej. Även dina fiender ljuger inte. En muslim är alltid sanningsenlig, vilken situation han än är i. Vi har en tendens att ljuga väldigt enkelt och fort. Man är försenad till jobbet när jag var där. Jag kommer ihåg en grej när man gick till skolan. Alltid när man är försenad, man var hos tandläkaren. Enkel lugn, bara kasta i luften. Vem bryr sig? De är ändå inte muslimer. Vem bryr sig? Eller hur? Ingen bryr sig. Nej. En muslim är alltid sanningsenlig, vem han än är med, vad han än är. Ärlighet, vara längst. Att vara ärlig och se det som är sant. Även ibland när du går mot dig själv. För jag lovar dig, när du ljuger, börjar ljuga.
Du kommer må dåligt, du kommer känna att jag ljugit. Och sen du kommer känna att det blir enklare att ljuga. Till slut du kommer ljuga. Hadisen egentligen, den fortsätter. Att lugn, det leder till synd och synd leder till elden. Hänger ni med? Det leder till att du kommer hamna i ett liv av lögner. Och till slut du kommer inte kunna ta dig ut därifrån. Och du kommer ljuga till dina vänner, ljuga till din fru, ljuga till folk i moské. Subhanallah, du blir en lögnare hos Allah. Man skrivs ner som en lögnare hos Allah subhanahu wa ta'ala. Må Allah skydda oss alla, amin. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, han sa: "Man bana masjidan lillah, bana Allahu fil jannati mithla." Att den som bygger en moské för Allahs skull, kommer Allah att bygga i Janna något liknande. Och det finns en annan hadith att Allah bygger ett hus för honom också i Janna. Nu jag vet många, det är dyrt i Sverige att bygga moské och sånt. Men ibland de gör kampanjer, eller vad heter det, inte kampanj, insamlingar för att bygga moskéer utomlands. Nyligen de byggde en hel moské, de bygger nu i Malawi för 60 000 kronor. Vet du hur lite pengar det är? Är det inte lite pengar egentligen med en hel moské? I Sverige 60 000, jag lovar er, hyran här kanske, Allah vet bäst hur mycket den är. Men jag kan tippa på, bara 2, 3, 4, några månader, 60 000 på hyra, el, vatten, allt det här. Subhanallah, en hel moské. I Gambia, jag kommer ihåg i Senegal, om jag minns rätt, för 50 000 kronor moské. Så när du ser ett sånt projekt, och det är en bra moské som ska sprida gott, var med. Även om du har 5 kronor, även om det är bara mattan i moskén. Tänk dig alla som gör salat, alla som gör dikker där inne, alla som gör dua. Vart, i vilket kassaskåp, konto, alltså kommer de här äger i ditt konto. Och du i Sverige, och kanske spelar FIFA. Wallah, du kanske gör det. Jag ser sanningen, jag ser vad som händer, jag är ärlig med folk. Det är så att alla här, alla alltid i moskén och gör dikker och gör dua. Det här är folks liv, vardag i Sverige. Han går till skolan, han går på basketträning, han spelar tv-spel. Så här lever muslimer i det här landet. Eller hittar jag på det här? Ha? Då är jag snäll, då är jag snäll. För vi annars kan göra. Av haram. Eller hur? Och alla skydda oss och vägleda alla våra ungdomar. Amin. Så vad menar ni ser sådana här goda grejer? Ha? Även om det är 5 kronor, 10 kronor. Den här hadisen finns i Sahih Muslim. Så vi ska, vad ska vi vara överens om? Att vi försöker vara med att bygga moskéer. Och även hjälpa moskéer som behöver hjälp med att fixa matta eller någonting i moskén. Den moské där vi ber och så vidare, att vi hjälps åt, vi som bor i samhället. Må Allah hjälpa oss alla, amin. Och må Allah hjälpa att upprätthålla moskéerna i det här landet. Och skydda oss från de som försöker förstöra för muslimerna, amin. Den sjunde punkten, den nionde punkten är att profeten sallallahu alaihi wa sallam sa: efter att Bilal hade gjort adhan. Ni har hört adhan, eller Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hela adhan. Efter att Bilal hade gjort adhan, och Bilal var profetens muaddin, så sa profeten sallallahu alaihi wa sallam: "Man qala mithla hadha yaqinan dakhala al-janna." Att den som säger det här med övertygelse efter det här, den som upprepar adhan, kommer hamna var? Janna. Så när du sitter i moskén och muaddin gör adhan, lek inte med mobilen. Det är en vanlig grej vi gör. Vi sitter med mobilen, han gör adhan. Jag väntar tills det är klart. Ha? Gör inte, se efter. Även om du gör någonting på mobilen, se ändå efter. Se Allahu Akbar, Allahu Akbar. Se efter honom. Det man ska se efter adhan. Om du säger med övertygelse, vart hamnar du? Janna. Är det svårt? Jag frågar er nu. Har någonting av det jag sagt, har det varit väldigt svårt och tungt? Helt ärligt, jag är Johan. Har det varit en börda, det här jag kommer inte kunna göra, Musa. Varför hämtar du sån här tung dars till mig? Salam alaikum, jag vill gå. Nej, enkla grejer, wallah. Men det är bara att shaitan lurar oss. Varje gång det är den här, plötsligt jag måste gå till toaletten. Plötsligt jag får samtal, jag ska gå ut och prata. Plötsligt det allting händer när det är salatid. Varför? Varför ringer det inte precis innan exakt när du står i salat, det ringer. Varför? Vem ringer dig? Jag tror shaitan har viskat till någon person, ring den här personen nu. På riktigt. Precis när du ska göra khair, då kommer shaitan. Du ska finnas välgörenhet, du vill hjälpa. Shaitan säger att du har inte mycket, du har skulder, du kommer inte kunna, du måste betala. Shaitan kommer med allt. Men du kan gå och äta ute för 95 kronor. Väl, du tänkte inte. Kommer shaitan när du ska käka kebabtallet? Kommer shaitan till dig? Nej, du käkar. Visst, men jag är hungrig, jag äter. När det är goda saker, shaitan kommer till oss. Han vill vi ska hamna i helvetet med honom i Ikhwan. Det är det han vill. På alla möjliga sätt, från att ge välgörenhet till att salat, till att se efter adhan. Och profeten sallallahu alaihi wasallam säger: om du ser efter yaqinen med övertygelse, du hamnar i paradiset. Subhanallah. Är vi överens? Ja. Okej, när muaddin gör adhan, vad ska vi göra? Vi repeterar adhan.
Sen det finns en längre dua efter adhan. Om man gör den, vad får man? Är någon som vet? Shafa'a. Man får profetens medling på domedagen. Må Allah ge oss alla den amin. Att vi får vara bakom profeten sallallahu alaihi wasallam på domedagen. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: Men addana tintai ashrata sana wajabat lahu al-jannah. Adhan. Det är kalam och hadis här. Alhamdulillah. Det finns i Ibn Majah, den autentiska enligt Sheikh al-Albani, att den som gör adhan i 12 år garanteras paradiset. 12 år garanteras vad? Paradiset. Den där är ärlig, den kanske är lite svår. Sverige, ofta man ber i skolan, man ber på jobbet, man ber i, du vet, sådär ett hörn. Vi brukar skoja om min broder Josef Swede, vi brukar ha den här svensk fajr. Du vet, tvn där, precis han tar bort lite med foten, sen han gör 2 rakat snabbt. Det här är som man ber i det här landet. Ofta, stressigt, på jobbet. Hur många här ber inte på jobbet? Räck upp en hand de som ber på jobbet. Om man ens, mashallah, vågar be på sitt jobb. Det finns bröder ibland, de ringer mig, de säger till mig, bror, jag kan inte be på jobbet. Du kan visst be. Folk kan gå på toaletten, visst? Ja. Folk får ta rökpaus, ja. Får inte du gå och be? Om de säger nej, gå till DO, diskrimineringsombudsmannen, nämnden, anmäl det här, du ska få be på ditt jobb. Du ska få be. Men gör inte problem. Du står och ber framför alla människor, du lägger ut i matta i det konferensrummet. Gör inte så här, gör inte teater med folk. Gör inte adhan högt och skräm folk. Varför göra så här? Problem. Bara nej, jag är inte rädd för någon. Det är inte det det handlar om. Men det är så, vissa bröder, de vill visa, jag är stolt. Bro, du är gäst på ditt arbete, du kanske är gäst i det här landet. Jag som muslim, om någon bara dyker upp och gör adhan sådär från ingenstans, kanske jag blir någon i vänden. Vad ska de tro? De vet inte, många människor vet inte vad du säger. Allahu Akbar, de har hört det här, det har förknippats, Allahu Akbar bom. Walla, de har förknippats med dåliga grejer. Är det inte så? Allahu Akbar, den här frasen, vilket betyder att Allah är större än allting, vilket är det finaste när vi säger Allahu Akbar, vi kastar dunja bakom oss och Allah högre. För folk, det här, det är krig. Det är, du vet, spring då. Utan gör på ett bra sätt. Amin. Walla hjälp oss. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: Men sallal bardain takhal al-janna. Och hadisen finns i Bukhari. Att den som ber, och förklaringen på hadisen är, den som ber fajr och asr hamnar i janna. Ni som, om ingen bad fajr idag, inshallah, ingen ska missa fajr. Alla måste be fajr. Islam, vi ber 5 gånger per dag, inte 4 böner fajr, det är lugnt. Allah förstår mig, Allah är förlåtande. Vi måste be fajr också. Fajr, om du ber fajr och asr, biljett här i Jannah. Vad säger ni, Ikhwan? Fajr? Asr? Alla är med? Ja. Vi måste be alla böner. Men just de här, den som ber dem, hamnar i paradiset. Må Allah hjälpa oss. Amin. Den 12:e punkten. Orkar ni slå igenom punkterna? Yes. Faller ni? Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: Men gada ila al-masjid wa raha a'adda Allahu lahu nuzulahu min al-Jannah. Att den som, Allah kommer att förbereda för den som går till moskén varje morgon och på eftermiddagen, han kommer förbereda för honom en hedervärd plats i paradiset. För er som bor i små städer, moskén kanske är nära och så vidare, om ni kan be i moskén, försök be i moskén med jama'a. För det stärker er, det stärker moskéns jama'a också. Och ni får belöning när ni tar er till moskén, ni är Allahs hus, det finns mycket belöning med det. Om ni inte kan, be hemma. Om ni inte är hemma, om ni är på jobbet, måste be där. Be i alla fall inom dess tid. Ja? Och det finns inte en grej som många muslimer gör och tror att de kan göra, tyvärr, på grund av okunskap, må Allah ge oss alla kunskap, amin. Det är att de samlar alla böner och ber om när? På kvällen. Det är väldigt vanligt. Även jag, när jag var ny muslim, jag visste inte det här bönetider inom tid. Jag är helt ny. Jag visste inte att du måste ha wudu. Förstår ni? Idag, mashallah, folk på YouTube, de har video. Det är enkelt idag. Det var förr i tiden, fanns ingenting. Så man ber alla på kvällen, det här är fel. Duhur, asr, maghrib, klockan 10. Nej. Utan man måste be inom tidsramen. Duhur, du får be den fram till asr och asr fram till maghrib och så vidare. Hänger ni med? Hänger ni med, brorsan? Vad heter du? Berab. Mashallah. Hänger ni med, Ikhwan? Profeten sallallahu alaihi wasallam sa: ما من احد يتوضا فيحسن الوضوء ويصلي ركعتي يقبل به اني يقبل به يقبل بقلبه ووجهه عليهما الا وجبت له الجنه. الله اكبر. كل بدنا حديثا ادن سم يرن ودلتي بوضوء نعير عبدس
när han tvagar sig, wudu, han gör den ordentligt. Ingen slarv. Jag har sett många slarva i wudu. Han lägger inte ens vatten i näsan, han tvättar nästippen. Det här är inte wudu. Du ska ta in i munnen och näsan och snyta ut med vänster. Ha? Den som gör en ordentlig wudu och därefter ber två rak'a och koncentrerar sig på dem med hjärta och typ med själen. Den som gör det här kommer få, alltså paradiset blir obligatoriskt för honom. Är det svårt? Gör en ordentlig wudu. Be två rak'a och var koncentrerad i din bön. Jag ska säga till er vad som gör så att vi inte är koncentrerade när vi leker med mobilen precis innan bönen. För då du har pratat, du läser någonting, du kollar på någon video. Khalas, jag ska be nu. Det där, du har kommit in här, det är kvar i ditt hjärta. Du har inte hunnit rena rensaren. Subhanallah. Så stör det våran bön. Har vi inte störts av saker vi har gjort under dagen? Vi störs mycket. Må Allah hjälpa oss. Amin. Den 13:e punkten, den 14:e punkten. Men salla fil lejl. والنهار تنتهي عشرة ركعة سواء المكتوبة بني له بيت في الجنة. الدين صم بير تولب ركعة عند نطن وضاقن وديرهم السنة بيننا تولب ركعة سنة وإيك سلام تولب ركعة سنة بوت سيت فرون دون فاري سكريبنا بيننا كم فو تهيش اللي تهيش كم بيجس وتنرم بار اي باراديسيت يا إخوان. Vi som säger vi följer sunna och man ska följa profetens sunna. Har ni hört det här? Man ska följa profetens sunna. Hur många har hört det? Alla har hört det. Här är profetens sunna. Vi ber om här 12 raka'a sunna. Och få ett hus byggs till oss i paradiset. Grabbar, jag vill vi ska hamna i Jannah på riktigt. Det är inte på skoj bara vi pratar om Jannah någonstans. Det finns en Jannah. Wallah finns på riktigt. Wallah. Allah har redan skapat Jannah. Den finns. Ha? Och det är en troendes plats i nästa liv. Men vi måste kämpa lite. Det här lektionen heter kampen till Jannah. Att man kämpar. Inte bara jag är muslim, alhamdulillah jag är muslim och det räcker för mig. Nej, också att vi gör goda handlingar och strävar och tävlar. Allah själv säger i Koranen och tävla om ett paradis lika visst rätt som himlen och jorden. Vi ska tävla i goda handlingar, inte att du tävlar och du vill att den andra han ska få det dåligt och han ska inte hamna i Jannah. Nej, Jannah är stort för dig och alla dina vänner, alla du känner, alla på plats där. Men gör tävla i gott och önska gott för dem och gör dua för dem. Var inte avundsjuk på folk. Jag drar för dem att de också ska hamna i Jannah. Hur många här känner inte icke-muslimer? Många av oss, jag är född i Sverige. Jag är född här. Jag är halva min släkt är icke-muslimer. Får inte de plats? De får också plats. Men vi må göra dua. Alla vägleder dem. Att de hamnar i islam och kommer till paradiset. Hur många av er har inte vänner eller någon ni känner han inte muslim? Och ni pratar med han och ni hänger med han. Ni går i samma lag och ni pratar aldrig om islam. Ni pratar aldrig om sanningen till honom. Ni pratar inte för du tänker jag är synder. Säg till honom vad som är korrekt. Även om du gör fel. Säg till honom, lyssna. Jonas, vi har varit vänner länge, men jag ska säga till dig sanningen. När vi dör, förklara till han. Wallah, i det här landet, ingen pratar om döden. Pratar någon om döden i det här landet, så här på fritiden, vi ska prata om döden. Men nu om vi pratar om döden, det är helt normalt, så att muslimerna pratar om döden. Profeten Sallam sa att vi ofta ska nämna önskningarna ska göra det. Vilket var? Döden. Det är inget konstigt, för vi tror på nästa liv. Men för folk som inte gör det blir konstigt. Berätta för dem. Säg till dem, vem är Gud? Vi tror på Gud, vem är Gud? Att dyrka Gud, skapelsen, skaparen, allt det här. Berätta till folk, lär er att berätta. Kalla folk, wallah. Eller ska du gå runt bara, du vet vägen till Jannah, du ser inte till någon. Subhanallah. Det är den 14:e. Den 15:e, profeten sallallahu alaihi wasallam sa: Men salaka tariqan, yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ila al-jannah. Att den som går på en väg där han söker kunskap, Allah kommer underlätta vägen för honom till paradiset. Ni som har kommit hit idag, många har kommit för att söka en liten del av en liten kunskap, eller hur? Må Allah underlätta vägen också för oss alla till paradiset. Amin. Och det är många som är resande, gör dua. Dua accepteras för den resande. Må Allah ge oss alla jannah. Amin. Så försök söka mycket kunskap så ni lär känna er Herre. Det är jätteviktigt. Så ni vet halal och haram. Ni är behov av kunskap. Varje dag ni hamnar i situationen, ni vet inte för att göra si eller så. Hur mycket fel gör vi inte på grund av att vi inte visste om vi fick göra si eller så? Hur mycket muslimer gör inte kaos och fel för att de inte ens vet vad religionen säger? Och de tror att de gör rätt i religionen. Och de skämmer ut vår religion. Och de drar skam över hela islam. Och de gör så att till och med folk är rädda för Allahs religion. Profeten sändes som en rahma lil alamin, en barmhärtig till hela världen. Ha? När profeten kom in i Medina, den här rabbinen, den judiska alimen, sheikhen, som var jude på den tiden, innan han blev muslim, Abdullah ibn Salam. Vad sa han? Han sa, jag såg på hans ansikte, på profetens ansikte, när han kom in.
att det inte var ansiktet av en lögnare. Det här är islam, ja ikhwan. Subhanallah. Må Allah vägleda oss alla till en god akhlak, en god karaktär, att vi kan sprida islam så som det ska vara. Amin. Så det var den femte. Den sjätte, sextonde punkten är att profeten sallallahu alaihi wasallam sa: "Laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fil janna." Ha, yataqallabu fil janna fi shajaratin qata'aha min dharrati at-tariq. Kanat tu'di an-nas. Att jag har sett, säkerligen sett en person eller man går runt i paradiset för att han tog bort ett träd från vägen som stödde människor. Han hamnade i Jannah för vad? Han tog bort något skadligt från vägen. Tänk dig du hjälper med det här, du ger sadaka, du kommer till moskén, du gör andra goda handlingar. Skulle inte hamna i Jannah? Om han hamnade i Jannah för det här. Profeten sallallahu alaihi wa sallam sa i en annan hadith, det här 17 punkten: "Men yadman li ma bayna lahyihi wa ma bayna rijlihi adman lahu al-jannah." Att den som kan garantera mig det som är mellan hans käkar, det vill säga tungan, och det som är mellan benen, könsorganet, jag garanterar honom Jannah. Var försiktig med din tunga och ditt könsorgan, att de två gör halal bara, så är du garanterat paradiset. Och de är så svåra, den här tungan, jag lovar, om inte den har förstör oss. Saker vi säger som är haram, och saker vi gör kanske med könsorganet som inte är halal. Sahu lala, hur mycket har könsorganet inte rört än till det som är haram kanske? Speciellt ungdomar, speciellt när man kommer in i puberteten. Och jag ber Allah att han underlättar på oss alla. Amin. 18 punkten. Är vi överens, grabbar? Vi försöker åtminstone. I alla fall med tungan, att vi inte säger fula saker till varandra. Ha? Att vi bara pratar gott. Och om du undrar något om någon bror, ring han. Fråga han. Jag har hört så här om dig och undrar om det stämmer. Sverige är inte folk. Prata alltid fint. Även om folk svär mot dig i sociala medier speciellt. Sverige inte tillbaka. Du vinner ingenting. Ha? Du bara sänker din egen status. Någon har börjat svära om din mamma, aldrig svär tillbaka. Vad är det här? Gör inte sånt. Den 18 punkten är att man faraqa ruh al-jasad wa huwa bari'un min salatin, att den vars själ lämnar hans kropp och han är fri från tre, dakhala al-jannah, kommer träda in i paradiset, min al-kibr wal-ghulur wad-dayn, att han är fri från, innan han dör, han är fri från tre saker, från kibber, vilket är högmod. Profeten nämnde en annan hadith att den som är myras vikt av högmod går inte in i Jannah. Må Allah dra bort all form av högmod från oss. Amin. Det andra är gulul, de som snor från krigsbytet. I riktig jihad fi sabilillah, de som snor från krigsbytet och de som dör med skuld. Och jag ber Allah att skydda oss från skulder, att vi kan betala tillbaka snabbt våra skulder. Amin. Den 19 punkten: "Men ala jariyatin dakhaltuhu ana wa huwa al-jannah kahatayn." Att den som tar hand om två flickor, ja, jag och han kommer vara i paradiset som dessa. Han slog ihop de två. Vill du vara med profeten sallallahu alaihi wasallam så här? Ta hand om två flickor, subhanallah. Och du så här med profeten sallallahu alaihi wasallam. Vad ska vi se om du gör andra goda handlingar? Om du gör hajj, betalar zakat, söker kunskap, sprider kunskap, sprider tawhid, vilket är det viktigaste, att man endast dyrkar Allah. Vad ska du då hamna i paradiset? Vart någonstans? Kanske bland profeter och sändebud som också spred det där, eller hur? Och den sista punkten. Profeten sallallahu alaihi wa sallam, han sa: "Ya ayyuhan nas, människor, afshu salam, sprid salam, yani sprid assalamu alaikum." I en annan hadith till dem ni känner och dem ni inte känner. Profeten sa: "Afshu salam, wa at'imu ta'am." Och mata också, ge föda till folk, mata folk, alltså bjud dem på mat. Wasilu al-arham, och håll ihop släktbanden, det vill säga bryt inte dem med dina släktingar. Wasallu bil-layli wa nasu niyam, och be om natten när folk sover. Tadkhulu al-jannata bis-salam, och du går in i Jannah med fred. Subhanallah. Och det här var det han sa när han kom in i Medina. Ja ikhwan, ni som har släkt och vänner, släkt först och främst, det är det handlar om, familj och släkt, bryt inte släktbanden med dem, även om ni är arga på dem. Ibland jag träffar folk, de har brutit släktbanden med någon, hans bror kanske. För dunja saker. Gör inte det. Eller för någon, han var inte nöjd med ditt bröllop. Eller någon var inte nöjd med någonting du gjorde, din skolval, vilken utbildning du tog. Bryt inte. När din pappa är arg på dig, eller gör saker mot dig som du inte tycker om, du kan inte bryta med honom. Jag pass på honom, han lyssnar inte på mig. Han vill inte att jag ska vara religiös. Även om din pappa inte är muslim. Även om han inte är muslim och han tycker inte ens om att du är muslim. Han gillar inte islam.
Du måste ändå vara god. Även om han beordrar dig med kyrk. Ska du säga, va, kyrk och döda din egen pappa? Nej, vissa ungdomar har fattat fel islam. Utan även då du förklarar och säger, vi gör inte det här. Jag gör inte kyrk. Din pappa ber dig och köp cigaretter. Cigaretter, jag kan inte köpa det här, men jag kan köpa annat. Du behöver mat, jag går och hämtar matkassan. Hänger ni med? Samma med mamma. Nu många ungdomar, de blir religiösa, de kommer hem. Deras föräldrar kanske blir oroliga för att de ska gå med i sekter eller grupper, kanske spränga sig själva. Walla, många föräldrar är oroliga. Tänk dig själv du, om du är förälder. Din son, han spelar fotboll igår. Helt plötsligt 2 veckor efter, han börjar spara skägg, han går till moskén. Han hänger med andra människor. Blir du inte lite orolig? Vem är han med? Vad gör han? Självklart du blir orolig. Vem hänger din son med? Föräldrar tänker så där. De är rädda för det som är nytt. Och då gäller det att ungdomen också bete sig bra och behandla sina föräldrar bra. Och inte komma hem med en yxa, yani, vad jag menar, med dålig beteende och säga, ni förstår inte sunna och ni förstår inte islam och ni har gör haram. Ta det lugnt. De har uppfostrat dig i 23-24 år. Man måste ta det lugnt. Det här är en viktig punkt jag säger till alla, för jag ser det många unga här. Och det är ett stort fel många gör. De gör problem hemma efter de blir religiösa. Wallah, religionen ska göra det bättre, inte sämre. Religionen ska ta dig upp, inte ner. Dina föräldrar när du blir religiös, de ska säga mash. Även om inte muslimer ska säga mashallah. Förstår ni? Min son har blivit bra. Han kommer i tid. Han slåss inte. Polisen knackar inte på dörren. Han dricker inte alkohol längre. Vi behöver inte oroa oss när han är ute sent. Vi vet att han är moskén när han kommer hem efter tarawih. De är alhamdulillah. Men nu de är rädda, vad är min son? Vem är han med? Vilken grupp är han med? Varför är han så sen därifrån? Må Allah skydda oss alla och göra så att vi... Mina föräldrar är döda grabbar. Det är därför jag önskar att jag kunde göra sånt idag. Jag är ledsen, jag tänker, subhanallah, att jag inte kan göra, jag ger dua för dem. Men jag önskar att jag kunde tänka så som jag gör idag, då. Jag kan inte, nu är det för sent. Men ni kan. Många av er har föräldrar som lever. Eller hur? Ta vara på den tiden, Yaqman. Wallah, ta vara på den tiden. För profeten Salasem har nämnt i annan hadis också flera om just mammans status i islam. Eller hur? Så bryt inte släktbanden, speciellt inte med bror, syster, mamma och pappa och de här. Det här är deras familj. Gör dua för dem varje dag. Allah vägleder dem. Allah hjälper dem. Allah underlättar för dem och så vidare. Jag ber Allah att han vägleder oss alla. Amin. Och era familjer, våra familjer. Amin. Jazakum khairan. Nu tog jag mer än den tiden jag ville ta. Men det var fint att se alla era ansikten. Mashallah. Jazakum khairan. Om det är någonting som undrar något över det här, tar vi det. Annars så kommer inshallah de kommer att bjuda på mat, hörde jag. Mashallah. Följ hadisen sista. Kommer ni ihåg? Och bjud på mat. Sprid salam mellan er. Jag tror att många av er känner inte ens varandra. Ni är från olika städer. Hälsa på varandra. Kolla vem är ni. Om ni inte är Facebook, alla vän, inte vän, jag vet inte vad. Jag förespråkar inte Facebook, så ni vet. Jag bara menar om ni är där. Om ni har någon form av kontakt, social nät, WhatsApp. Lär känna varandra som förbröder, broderskap i islam. För Allahs skull. Jazakum la khairan. Vänta, låt oss stänga av bara för våra lyssnare som lyssnar live. Kan stänga av den här, inshallah.